ska vi gå? Vad är det här? Hej! Det är lika förvirrande. Det är bra, eller? Ja, men hej! Ja, men hej! Hej, jag heter Nina. Jag väntar på min lillebror. Det gör jag hela tiden. Ser du han, eller? Ja. Ja. Nej, men vad fan, han ska ju prata med någon igen. Kan du busvissla? Kan du? För de olika tvättstegen och så vidare. Vi kan ju bilvård, men det är inte så himla lätt. Nej. Det har tagit mig flera år att förstå liksom. Ja, och jag tvättar stegen. Inte bilen på grund av det. Så jag måste hit och ta liksom en rejäl kurs. Ja, varje dag så kör vi in en bil som får bli detailad. Mm. Så att vi kan gå dit och kika. Jag skulle lackskydda den, men just nu har vi bara polerat upp den. Ha? Så vi har kört en rubbing och en finpolering så man får upp glansen. Så nu tänkte vi ta lite lugn. Efter det ska vi sprita bilen så den blir ren och fin. Och sen lägger vi upp en keramisk lackskydd. Kan du förklara för oss, våra tittare, vad keramiska lackskydd gör för någonting? Väldigt enkelt. Nya bilar har väldigt känslig lack. Ja. För 15-20 år sedan var de inte vattenbaserade. Precis. Nu är de miljövänliga. Ja, både till gott och ont. Ja. Så det som händer egentligen är att det keramiska lackskyddet gör så att lacken hårdnar. Okay. Egentligen det som händer. Och sen är det ju plus att den pärlar och så. Ja. Att det blir en annan djup i lacken. Men ja, det viktigaste är att lacken hårdnar. Ja. Så att små stenskott, nu kan jag inte säga att det skyddar mot stenskott, men små stenskott flyger upp, små repor. Ja, ja. Det sätter sig på lackskyddet. En extra klar lackshinna. Ja, en tunn transparent lack på. Ja. Mm. Så det blir som en keramisk yta på hela bilen. Precis. Intressant. Gud, vilken bra fråga. Kul. Mm. Ja, grymt. Men det är jättemycket prat om keramisk lackskydd idag. Ja, men vet man inte vad det är. Nu vet inte vad det är. De har bara hört det, vad bra. Men vad gör den egentligen? Jo, precis. Lacken blir hårdare, det är egentligen det viktigaste. Ja. Och sen får man ju lite plus till att det blir lite glansigare. Ja. Det var plus. Ja. Vi ska försöka hitta Uffe. Hallå Uffe. Ja. Så kul att se dig. Detsamma. Alltså. Hallå, vi vill prata Beast. En Beast. Ska vi gå bort till Beast? Jag tror att vi måste prata om Beast. Den nya fälgrengöringen slår allt. Vårt original är vårt största artikelnummer. Ja. Det kommer att bestå. Ja. Men det är också så, för att hålla den volym vi har på fälg, Sonax är stor på fälg. Mm. Det gäller att komma med nytt. Jag har själv testat fast bränt bromsdamm. Ja. Jag hade kund som sa att mina sommarfälgar ligger där. Okay, det är liksom, jag får inte bort det. Man får syra känsla att det ja, blir det. Exakt. Ja, trevligt. Vi sprayade kanske en dess där. 5 minuter så tog jag en duk och kände. Åh jädrar. Ja, vad kul. Jag har inte fått bort det. Mm. Det är Beast. Kul. Ja, det är ja, den var jätterolig att visa och det är fler kunder som har just skrivit det. Jäklar, vilken produkt. Ja, men vi har ju köpt in lite provmaterial så vi ska fan hem och prova lite. Snyggt! Är du glad? Ja. Du älskar ju ändå hoodies. Ja, skitligt.
Hej internet. Kan inte du presentera dig? Hasse, projektledare för det här lilla eventet. Ja. Alla hör ju Hasse, men ingen vet hur han ser ut. Nej. Det är mannen vet. Men heter han egentligen Hasse? Nej, jag heter ju inte det, eller hur Nina? Vår tanke var att vi skulle ha som en verkstad och vi har ett projekt på gång och det är en Mercedes som håller på att trycka på en gammal golvingkaross uppe på. Så där var vår tanke, vi ritade in och skissade in det här i datorn innan vi åkte hit att det ska se ut som en liten verkstad. Och vårt samarbete Milwaukee ska vara runt vårt projekt. Precis. Så att vi tog med Milwaukee och de fick visa upp lite verktyg och sådär och samtidigt har vi vårt kommande projekt i... Som, då får jag känna och klämma på det. Ja, men det är superkul. Och tanken med det här projektet är att det ska stå klart. Alltså, vi ska ha med oss en färdig produkt och kunden som heter Robert, det ska, han ska ju vara med här nästa år. Så att det är det här som vi vill fålla in besökarna, att de ska förstå att det här projektet kommer stå som färdig bil sen. Precis. Sen så har vi ju pappas 32. Exakt. Pappa åkte hem i lördags, men det var ju superkul att han var med oss både halva torsdagen, fredagen och halva lördagen. Exakt. Och vi är ju jätteglada att bilen är med efter alla turer som vi hade. Men den har fått extremt mycket uppmärksamhet och någon har frågat om den är till salu. Mm. Och jag svarar som pappa skulle säga då. Till rätt peng. Ja, exakt. Men alltså stjärnan alltså, som har dragit liksom... Alltså det är ju våran MK1, eller Celinas MK1 som vi har lånat det är ju, med oss. Det är ju något otroliga timmar som ligger på den här bilen och det är det som vi har förmedlat här, att det här är ju våra rockstar. Amerikanen John DiAgostino, han var ju helt såld. Mm, det är superroligt, jättekul. Fan, nu är inte dörren stängd, det här stör mig, vi måste stänga här. Ja, det här stör oss. Så, kolla. Men det som jag tänkte så här, den har fått så jävla mycket uppståndelse, den har fått så himla mycket beröm. Mm. Folk har stått här liksom jättemycket och bara tittat på filmerna. Mm. Alltså om bygget, de har ju blivit många, väldigt... Det är ju många som har följt bygget också, som har åkt hit för just för det här bygget då. Absolut. Det var inte många som trodde att vi skulle kunna få upp det. Det var ju det som var otroligt roligt. Hinner ni verkligen klart? Blev ni klara? Bara precis. Så att, det här det är superroligt. Så att Celina, tusen tack för att vi verkligen har fått visa bilen. Ja. Det vill vi verkligen säga också. Ja. Sen hade vi med oss en rostig raggabil i år igen. Yes. Med en BMW. En BMW-inredning. den drar folk i år igen. Alltså ja, men den gjorde det. Det var lite så, vi kunde visa den ett år till och vi gjorde det och nu har vi gjort det. Nu kan du sälja den i år, eller visa nästa år då. Ja. Nej, jag skojar. Den blir inte med i tredje år där kan vi säga. Nej men Jimmy 34. Ja. Som han inte skulle sälja. Nej, han sålde nu. Nej, men alltså, han hade sån ångest i morse, Jimmy, om att det var en kille som
eventuellt ville köpa den. Jaha, oj då. Ja, och Jimmy, jag kanske ska dra mig ur det. Då har du sagt, har du sålt den eller har du inte sålt den? Ja, men vad kul, vad roligt. Men jättekul. Jag fick stuket av designen, det är så jäkla god. Men, ja, jag tycker också det. Ja, jättebra. Ja, men vi har ju även mopeden som Johnny Färjegård har varit inblandad i och hjälpt oss att renovera. Mm. Och vi har ju målat den och ställt och styrt en jäkla massa med moppen. Men vi måste också berätta om den här sundappen. Som Johnny... Sundapp. Ja. Det är ett tyskt U så det blir sundapp på svenska då. Nej, men skoja. Men den är ju renoverad i Borlänge utav Johnny. Mm. Men det roligaste utav allt, det var ju att på lördag morgon, då dyker ju första ägaren upp till den mopeden som köpte den i 1961, kom med kvitto. Ja, försäkringsbrevet och kvittot liksom. Det är nog det är en synda från 1960. Ja. 60 och 61 var kvittot ifrån och det stod det exakt vad den kostade. Det var så jäkla fint också så det var fantastiskt. Ja, och alltså... Och det var ju ägaren som hade köpt den som kom med det. Ja, men alltså tanten, hon var alltså 83 år och bara kliver på liksom och sätter det. Alltså, Jaha, hon kliver på den. Ja, jag tog en bild så jag tänkte jag hoppas att vi liksom kan ta in den. Ja. Men hela den familjen, jag fick en jättefin så här, bild när alla står omkring den. Ja. Och ja, jag vet liksom vad som hände lite därefter också så att fin berättelse bara. Ja, vad roligt. Ja. Jätteskoj. Martin. Jag ska inte vara med. Jo. Moppa Martin. Ja, du kan få min handväska. Snyggt optima. Vi vill bara tacka för en otroligt fin helg med dig. Tack själva. Jäkligt skoj. Skitskoj. Alltså, kul att få hänga 4 dagar. Ja. Alltså, fantastiskt. Och du har gjort ett sånt jäkla bra jobb. Ja. Alltså, det har varit skitskoj. Du är en riktig säljare. Nej. Nej, det är han inte. Mer presentatör. Presentatör? Och nej, för jag dina nycklar har fortfarande min... Nu vill han ta med dig hem. Nu ska jag till Säter. Galen i Säter. Exakt. Men hörni, vilken jävla respons. Mm. Vilken grej. Alltså, Elmia är ju lite av mitt favoritevent. Inte för att vara taskig mot... Har du något som är bättre? Nej, inte för att vara taskig mot andra event, men... Ja, men jag tycker Classic Harvick är bättre. Mm. Det är lite mer att man kan gå och gömma sig. Alltså, så du då. Ska sätta dig i bin och åka en sväng? Ja. Fast det gjorde vi nu. Ja. Ja, det gjorde vi. Absolut. Nej, men det blir sånt jäkla tryck på folk. Alltså, shit. Ja. Alltså, det ska jag ändå tillägga så att vi kommer ju dit 8 på morgonen och vi går därifrån 7 på kvällen när vi blir utkastade. Så våra dagar är ju liksom 11 timmars pass. Yes. Så man är ju lite som en urvriden disktrasa. Nej, det är man inte. Nej. Det är bara spatt i nästa växel och nu jävla gasar vi. Nej, men helt klart. Hur fan... Kul att det gick så bra med nya trycket och att de kom. Ja, det var ju typ dagen innan vi åkte. Ja. Bra jobbat. Men de kom. Ja, de kom. De kom. Och sålde. Ja, det sålde jättebra. Alltså, tack. Mm. Alltså, tack för att ni köper våra grejer. Det är helt galet. Ni hade era sambos med er som stod i kassan rent ut sagt och sålde merchen. Och de gjorde det fantastiskt bra. Mm. De avvek inte många sekunder därifrån. Och man är ju så jäkla tacksam efteråt. Alltså så här, vilket jävla gäng vi är. Mm. Och att fruktansvärt fint. Vi ställer upp på varann och att de bara förlikar sig med att ja, men på söndagen Andreas går upp och dammsuger monten 9:30. Mm. Alltså, det är någonting väldigt fint. Det är ju säkert väldigt roligt att leva med. Nej. Jag tänker mig som när vi hade lite partaj där också. Vi åkte till All Ireland på kvällskvisten där. Alltså, det ser ju ut som att vi är hur dygn som helst. Vi har världens kalas. Ja. Men vi är ju där på monten 9:00 igen. Liksom, så att det är ju så här, vi har ju det tänket i oss hela tiden. Att om man ska ha kul på kvällen måste man ju vara uppe. Så att vi
Mitt på dagen liksom. Ja, precis. Ja. Att, nej, det är ju superroligt. Hörrni, vi bara avslutar med ett jättetack till alla liksom, familj. Alla som, har köpt, alla som har köpt merch, alla som har varit och gett oss lite push, energi. Alltså det är ju så jäkla grymt värt. Ja, jo men alltså det är verkligen därför man håller på. Mycket för alla ni som kommer fram. Och, alltså får jag bara säga att jag minns en speciell liten tjej. Hästtjejen? Ja. Lilly. Lilly, jag tänkte på My, men okej, Lilly. Ja, men nu tänkte du på våran halvvärd. Ja, exakt. Ja, du tänkte på lilla My. Ja, men jag tänkte på en liten tjej och hon var så fascinerad av oss. Mm. Och ville ha våra autografer och så gå och prata jättelänge med hennes mamma och pappa och lillebror och vagnen. Du ville få adoptera henne. Men jag tänkte nog att jag skulle nog kunna gjort det. Nej, det är underbara. Det är jätteroligt att stå där. Ja. Ja, men det är så. Just att man tar sig tid och kommer fram och bara liksom snackar. Det betyder så himla mycket. Mm. Det är mycket därför vi står där. Så alla ni som funderar på, ska jag våga, ska jag inte våga? Nej. Gå fram och säg att ni känner oss. För ja, men det var ju många som gjorde det i år. Alltså, ja. Jag känner dig, fast du känner inte mig. Nej. Men det jättekul. Jag älskar det. Jag tycker det är så kul. Mm. Absolut. Ja. Nej, stort tack. Ja, jättetack. Tack till er. Men alltså, vet du, tack själv. Mm. Alla får säga att jag är bra. Ja, du är bra. Jag är så jävla glad. Jag har fiskat efter dig så länge.